Så. Pysselbänken. Allt ser jättebra ut. Och Vaselina är på väg hit. Hon och jag ska ju fixa ett party. Men hon vet ju inte vilket party vi ska fixa. Utan det står ju här. Vaselina. Hej, Annie. Hur är det? Bra. Härligt. Är du laddad? Ja. Jag också. Ska bli jätteroligt att göra ett party med dig. Vad hoppas du på för party? Disco-party. Disco-party? Mm. Hur tänker du att det skulle vara? En disco-kula. Okej. Kanske lite mera musik. Lite snyggare. Det låter spännande. Men du, här i står det vad du ska få göra för party. Nej. Ska du vilja öppna det? Ja. Varsågod. Havsparty! Vad tror du om det? Fiskigt. Ja. Det låter ju precis som ett havsparty. Mm. Och det ska vi ju göra. Ja. Men vet du vad, Selena? Titta, tältet. Här är ju ingen havsparty. Ja. Vi måste ju fixa till det. Ja. Och det finns grejer i partkistan. Så kom så går vi och kolla. Här finns det grejer. Ah, oj, vad kan det där? Grovet! Sjögräs. Skatter. Ja. Ett blått tyg. Ja, och vi behöver ju massor med blått. Och titta här då. En manet. Får vi passa så vi inte bränner oss? Oj, här är några vrakbitar. Fiskar. Ska vi börja med det här? Ja. Vi tar dem med oss. Ja. Får du med dig allting, Vaselina? Ja. Oj. Så. Vi ska förvandla tältet som att vi är under vattenytan. Ja. Vi gör det här till en sandbotten. Ja. Och så blir det fiskar, sjögräs. Och så kanske det finns någon skatt för att det finns något gammalt vrak. Ja. Va? Vad tror du? Ja. Då kör vi igång. Ja. Vi börjar med havet. Okej. Ta det här blåa. Och Selena, jag tänker jag hänger upp en fisk här. Ja. Jag sätter det här sjögräset här. Ja. Havet, det börjar bli jättehärligt. Ja. Visst? Så är det så här blått. Och mysigt. Ja. Men den här kistan, tänkte att du skulle fylla den. Va? Ja. Med de här skatterna som vi hittar. Det går jättebra. Fixar du det, ja. Så fortsätter jag med lite så här sjögräs. Du vet, det är mycket sjögräs i ett hav. Ja. Så. Där är bara kräpppapper prulle. Så man fäller ner så här, så snurrar man den lite grann. Så sätter man fast den nere. Det är jättefint sjögräs. Hur går det med kistan, Vaselina? Jag är färdig. Wow! Vilken kista. Men du, då måste vi flytta in den i havet. Ja. Åh, är du redo nu då? Ja. Hej. Guld väger ju mycket. Så. Så måste vi öppna kistan. Men du... Mm. Det brukar ju alltid vara någon som vaktar en skatt. Ja. Kolla. En bläckfisk! Vi hänger den här. Så får den hänga så här och du vet, vakta. Ja. Men du, vi har ju lite mer maneter och fiskar och bläckfiskar. Var ska vi hänga dem? Kanske det är lite borta, därför ser inte så många saker. Någonstans där. Här? Ja. Så. Och så hänger den där typ på andra sidan. Och vet du vad, Selena? Mm? De här går tända. Gud, och vet du? Häftigt. De här maneterna, mm? De är gjorda av lampskärmar. Ah!
Och så lite silkespapper och presentsnören. Ja. Det här kan du kanske hänga där. Ja, det här blir ju roligt. Ja. Det är bara simfötter, så nu tror man att det är en dykare här uppe. Ja. Och här. Roligt, va? Ja. Så. Men du, Vasilena, kolla! Ja. Bara grodan kvar. Bara grodan kvar? Nu! Klipper du den där? Ja. Vi håller på att göra såna här roliga partyhattar. Så alla på partyt ska få varsin. Det här är sån här foam som man kan lätt rita på och väldigt lätt klippa i. Visst, Vasilena? Mm. Så, till liten fena. Då börjar jag göra det här bandet. Ja. Det blir som ett pannband. Så man kan ha den på pannan. Så. Då kan jag börja limma skjortan. Gör man hål så man kan sätta fast gummisnodden. Och det här är såna här möbeltassar som man kan sätta i som öga. Det är som ett klistermärke. Det är jätteroligt och enkelt. Ja. Jag gör en limdutt. Vars vill du ha den? Där, kanske i mitten. Mm, du gör en liten. Så, kan du trycka fast? Det är limma och så trycker du dit. Ja, kanske det. Så trycker vi dit den där på hälften. Det blir hur bra som helst. Och så sen kan vi bara knyta ihop det här. Sen är den ju klar. Ja. Vi måste ju prova dem, Vasilena. Ja. Jag tar den här gröna. Jag tar den här blåa. Ja, fin det. Nu när vi har gjort de här fina partyhatterna. Titta, vi måste ju duka. Ja. Kom igen. Rulla ut duken! Woo! Så. Oj. Rutsch. De här tallrikarna är gjort av papptallrikar. Och så sen är det ett litet öga av en godis. Här kommer havsvatten. Så. Det här är koraller. Det är en melon och så är det vindruvor. Sjötjärnor. Ja, precis. Och här ska du väl se. Sköldpaddor! Ja! Det är ett mariekex, en halv mandarin och lite vindruvor. Ja. Där kan vi lägga en. Där. Så. Vasilena, bordet är ju dukat. Ja. Och hela tältet är klart. Det blir också bra med drickan, med tallrikarna, godisarna, körkärnorna. Vad coolt tält. Det är ju fantastiskt. Det enda som fattas, vet du vad det är? Att klä ut sig. Vi måste ju klä ut dig. Du ska få bli en bläckfisk. Ja! Ja! Här ska du få se, Vasilena. Här finns det bläckfisksaker. Du måste ju ha mer armar än de här två. Ja. Ja, så här ska du få hoppa i. Okej, Vasilena. Är du redo att se din förvandling från människa till bläckfisk? Ja. Då kör vi. Ett, två. Wow, vad rött smart jag blev! Du är förvandlad, bordet är dukat, hela tältet är som ett hav. Det är dags för party!
hörde gästerna här utanför. Ja. De vill komma in. Hur känns det? Trevligt. Ska vi öppna upp partiet? Ja. Då kör vi. Mm. Hej, välkommen in till havspartiet. Kom in! Wow. Det kändes väldigt bra att gå in i partytältet. Det var väldigt fint. När jag såg Selena så blev jag jätteöverraskad att hon var en bläckfisk. Och, ja, det var väldigt oväntat. Jag vill ha den. Vill du ha den? Vad fina. Ja, varsågod. Jag fick den. Får se hur det blir nu då. Ska vi se om dina fiskkompisar hittar sin plats till bords? Mm. Man hade figuren som man har på pannan. Någon som hittar en bra plats? Här. Hörrni, så här på havsparty så bjuds det på... Det är havsvatten. Selena, du kan ju visa vad man kan äta för någonting. Man kan äta havstjärnor och så kan man äta sköldpaddorna. Ögonen kan man också äta. Kan man äta dem här? Ja. Jag lägger allting på. Hon är väldigt god. Mm. Jag har en hemlighet som inte Vasselena vet om. Kolla! Jag har gjort en bläckfisktårta med ätbara armar. Inget havsparty utan en bläckfisktårta. Är det någon som gillar bläckfisk här? Ja! Vad bra! Jag är mest. Då ska ni få smaka bläckfisken, första biten. Jag säger, ta in en godis här, hitta. Mm, kolla här. Och vill sjöstjärnan? Den var väldigt fin, tårtan, och det var spännande. Jag hade ingen aning alls om att det skulle bli en sån där tårta. Så väldigt oväntat, men gott. Bläckfisk. Kolla. Jag fick ögonbryn. Så. Och vill gröna fisken ha en liten bläckfisk? Jag åt en sjöstjärna och en sköldpadda och lite bläckfisktarmar och en bläckfisköga och en halv mun. Det smakar jättegott som vanlig tårta. Mm. Hon har varit superklättrare. Mm. Det var kul, fint. Det var nästan som om jag hade kalas. Och det var jättemycket pirrigt i magen och fjärilar. Jag tyckte att det här partiet var jättekul. Det här är ett av... bästa parten jag har varit på och, ja. Hörrni, vet ni vad det är nu? Nej. Nu är det havsdisco med såpbubblor. Se hur många ni kan smälla! Upp och hoppa! Vill du också göra ett roligt havsparty eller kanske något annat party? Gå in på barnkanalen.se, där finns det massor av roliga tips. Hej då!